Ja, nu är jag arg igen. Arg och väldigt uppgiven faktiskt. Ja, det börjar nästan bli tjatigt, det här om energikrisen. Den avsiktligt skapade kris som kommer att ruinera stora delar av Sverige i vinter. När Magdalena Andersson stod i Expressens valdebatt för ett par veckor sedan då fick hon frågan om vad man som husägare ska göra åt situationen. Ja, Hennes första svar var oerhört förbryllande, Ja, nästan skrattretande. Rösta på Socialdemokraterna. Ja, Så löd alltså svaret innan moderatorn hade ens hunnit avsluta frågan. Men hallå! Rösta på Socialdemokraterna. Det är nog faktiskt det dummaste man kan göra eftersom just sossarna under åtta år vid makten och i maskopi med Miljöpartiet har fördärvat vårt land på alla tänkbara sätt. Kärnkraften är i praktiken avvecklad. Något som har varit en hjärtefråga för Miljöpartiet sedan partiet bildades. Socialdemokraterna offrade Sveriges en gång så stabila energiförsörjning för att få sitta kvar vid maktens roder i fyra år till. Det är ynkligt. Det är ett svek. Det här är något vi aldrig får glömma. Något som är än mer intressant det är hur omkring hälften av elräkningen består av olika punktskatter, momsavgifter, Alltså omkring 50 procent som går direkt till statskassan. Och vad som Ytterligare är väldigt intressant. Det är att Samtidigt som vanligt folk blöder och tvingas gå från hus och hem, ja, då etableras utländska aktörer i Sverige för att elen är så billig. Har ni hört? Socialdemokraterna de vill ju vara moderna, fräscha och innovativa. Men Man har till och med en digitaliseringsminister. Lustigt nog är det då Kashayar Farmanbar som även är energiminister mindre duglig sådan. Han och Mikael Damberg som tidigare hade den luddiga titeln innovationsminister. De satsade stenhårt på att få hit amerikanska och kinesiska bolag. Man lockade bolagen med i princip gratis el. Utöver detta så har man givit miljardstöd till dessa bolag för etableringen i Sverige. Anledningen är Mängder av nya jobbtillfällen. Ja, så hette det i alla fall. Ett exempel på detta är kinesiska entreprenörer som anlägger stora resurskrävande serverhallar som bryter kryptovaluta. Men det är inte bara kryptohungriga kineser som får skattelättnader i Sverige. Det gäller även amerikanska techbolag som Facebook som har en enorm anläggning i Luleå. Men det är förstås inte bara Facebook som har guldkantade avtal, även Amazon. har tre serverhallar i centrala Sverige. Enskilt drar varje hall lika mycket el som tre medelstora svenska städer. För att summera alltså. Bara Amazons serverhallar drar lika mycket el som nio svenska medelstora städer. Tre gånger tre. Företagen som Socialdemokraterna har givit en skattemässig gräddfil har hittills i år fått skattelättnader på svindlande 381 miljoner kronor. Techbolagen då betalar 0,6 öre per kilowattimme. Samtidigt har det nu under sensommaren i södra Sverige varit så att vi har haft elpriser för privatkunder på uppemot 900 öre, alltså 9 kronor per kilowattimme. Det är alltså mer än tusen gånger dyrare att vara privatkund i Sverige än att vara ett av världens största miljardföretag. I vinter blir det värre, mycket värre. Den socialdemokratiska regeringen står helt likgiltig inför mängder av svenskar och att de kommer att bli skuldsatta för livet eller tvingas flytta i vinter. Men det är inte allt. Utöver akut elbrist, skyhöga elpriser och inflation som bokstavligt talat ruinerar vanligt folk. Ja, då har vi ett och möjligt ännu större problem som stundar. Matbrist. Och även om det kommer att driva upp matpriserna markant Företaget Nordic Greens i Trelleborg, en av Sveriges största grönsaksodlare Man varnar nu för att 500 ton tomater inte kommer att kunna odlas på grund av det höga elpriset. Ja, Det är givetvis inte det enda exemplet. Skånska företaget Pågen, som är Sveriges största producent av bröd står också på ruinens brand på grund av elpriserna. Jag citerar. Pågens vd. Det är helt horribelt att det här kan ske i ett välutvecklat land som Sverige. Ja, så säger Anders Karlsson Järnrad som alltså är vd på bageriföretaget Pågens. Så min fundering är rätt simpel. Tycker Socialdemokraterna att det är viktigt att kinesiska företag ska få utvinna kryptovaluta eller att serverhallar tillhörande amerikanska miljardföretag ska få bedriva sin energislukande verksamhet närmast gratis samtidigt som svenska hushåll och svensk matproduktion blöder? Va? Tycker de det? Elbristen den är så akut att vi kommer att få vänja oss vid kontrollerade blackouts i en nära framtid. Samtidigt som bara Amazons hallar Alltså slukar lika mycket el som nio svenska städer. Med floskler om digitalisering, nya jobb och innovation då försvarar regeringen sina vansinniga prioriteringar. Arbetstillfällena som Socialdemokraterna skröt om, ja de uteblev naturligtvis. Exempelvis tolserar man med löften om 30 000 nya jobb i serverhalsindustrin. Facebook fick 140 miljoner kronor i statligt stöd för att bygga serverhallen i Luleå. Som enligt den senaste årsredovisningen hade 56 anställda. Det är skillnaden. Vi har blivit grundlurade allihop. Tack för att ni lyssnade.